Tack. Vi är för vänliga. Tackar. Jo, det är så här. Vi har gjort flera skivor och jag har gjort ganska många duetter. Vi ska ta oss igenom de här lite. Kommer lite då och då. Alltså, allting har ju alltid två sidor. Värdelös har jag alltså bäst på andra sidan. Och pojke och flicka. Ja, ni förstår vart jag vill komma. Eller? Det här är en gammal hit. Med flickor man hamnar så ofta i konflikt och uppstår nästan alltid typ som sprickor som försvårar allihopa på sikt. Kärleksrelationer är så enkla i starten. När förälskelsen blir står tiden still, så kör man på i 180 blås över farten och så gör man samma misstag en gång till. Det är inte lätt med tjejer, man hamnar så ofta i bråk. Om man har Royal Straight Flash när man böjer, så vinner de ändå fast de har kåk. Relationer är så enkla i starten. När förälskelsen ligger står tiden still, så kör man på i 180 blåsa bara farten och så gör man samma misstag en gång till. Det är inte lätt med kvinnor, man hamnar så ofta i en kris. Ena stunden är de som gudinnor, i nästa stund en jävel gjord av is. Det är inte lätt med karlar, man hamnar så ofta i kris. Och då flyr de ofta som små rädda harar, som sen vill försonas på kaninens vis. Kärleksrelationer är så enkla i starten. När förälskelsen är lyst står tiden still, så kör man på i 180 blåsa bara farten och så hamnar man någonstans man.